Situationen leder till en kontring Djurgården. Ask till Per Bäcker. Två mot en situation vid den bortre stolpen. Niklas Danielsson, det är 3-0 för Djurgården som med detta mål avgör matchen. Och det blir också sen ett fjärde mål för Djurgården då Fredrik Bremberg spelar fram till Niklas Falk. 4-0 alltså för Djurgården. Och det var kul att se stockholmarna i dagens match.